undrar om Amanda ska komma hit och hämta de här matlådorna. Dina som innehåller morötter. Dina? Dina. Mina? Dina. Står där på... Alla här håller på och skriker om de här matlådorna. Det är bara du här som tar med frukt. Grönsaker. Nej, men på riktigt? Mm. Nej. Men vadå, är det de här? Men vet du hur gamla de här måste vara? Oj, här försökte jag kasta sten i glashus. Det var väl en ovanlighet för att vara oss. Titta nu, Max. Oj, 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 oj. Vad känner du för det? Vill du berätta för alla tittare hur trött du är på mig och min lillebror? Nej, jag kan bara säga att jag fick rätt igen. Nej, men du fick inte rätt. Fick jag. I vad då? Att det var mina matlådor? Det var ju ut att börja med här. Matlådorna. Mm. Ja, men åh! Du... Sluta vara så jävla nöjd. Men vet du, Max, idag är en sån här dag så du... Jag vill gärna ge dig det. Eller hur? Aha. Jag vill ge dig ett rätt. Ja, det kan jag. Ja. Ja, exakt. Så här. Varsågod. –941 i CSA. –Ja. –840. –Motståndet. Mm. –Varför ska man batteritesta? –För att se konditionen på batteriet. –Vart kan man batteritesta? –I våra butiker, batterilagrens butiker. Eller åka till er. –Om kunden vill ha en lapp på hyllans batteri. –Kvitto passar bra. –Då får du kvittot. –Jättefint. Tycker inte ni att vi behöver lite mer material från vårt fikarum? Här är det bara nonsens. Det blir väldigt mycket nonsens. Jag har ju skrivit till henne här på stan här att vi ska starta på igår. Ja, vi gick här. Jo, vi ska upp dit. Jag vill följa med. Nej, jag har annars kommit. Vilken är bra. Min första gäst är Morgan Olsson. Fy fan, vad roligt! Ska du vara poddens första gäst? Vad sa du, Steven? Vilken är roligt? Vad ska podden heta, Steven? Det vet jag inte. Det behöver lite tips. Kommentera tipsen. Mm. Vad ska Steven, Max, Fredriks podd heta? Ja. Vad ska ni prata om? Det här känns... Det tror jag. Jag tycker att han öppnar till från säten. Men gud, du ska då. Har du ätit lunch förresten? Jäklar, de här är magnetiska. Ja. De här var nya. De var nya. När jag köpte dem. Du börjar få den signaler, eller? Ja, jag kopplar på batteri och allting. Mm. Och strök på knappen, det hände ingenting. Lyfte jag av och kollar lite och mätte lite. Då har jag glömt en jordkabel. Då. Nej! Nu börjar tabbe. Mm. Det är lika... Det är även den bästa. Ja. Det är ju så. Det är lika viktigt med jordkabel som bönderna här. Ja. Så är det. Så är det. Elektriken. Innan vi tar motpaketet igång, då vill Emil bara koppla upp sina boxar och kolla så att vi har det här under kontroll. Den dagen jag lackar, då ska det vara att shoppa i och starta. Ja, men precis. Så det var en modul som felade och du trodde att det inte är motorn. För vi har haft ECU:n liggande löst och kört alla moduler. Ja. Så nu är det bara att de moduler som sitter på motorn. Att de pratar med varandra. Ja, men att den liksom känner av att alla grejer är inkopplade. Ja. Här sitter vår plåtkonstnär Jimmy och försöker smida till en plåt. Det håller på med nu är att få den här skärmen gå ut här och så ska du vika in så här. Och få med den här kanten ner här. Så den där biten den är relativt klar. Nu ska jag göra en spegelvänd. Mm. Så, ja. Jag gick förbi mig igår, men svetsade lite där. Det blir jävligt bra. Men då var det att då skulle han göra en spegelvänd. Löst. Medan det sitter löst, då skulle han vilja ha en spegelvänd så att vi har andra sidan under kontroll. Ja.
Så det är ju mycket sånt där. Så det, här är ju, det finns ju ingen radie som är tacksam på den här karossen. Så att här är ju verkligen att vi har ju provat med massa designer fram och tillbaka. Så att det är ju otroligt mycket arbete bara att tänka här innan vi får en produkt som vi håller på att tillverka nu. Att... Speciellt som här bakom, det är ju typ en trevex som kommer och samtidigt ska skiten svänga. Men... Mm. Ja, det är bra i slutändan. Som du filmar därifrån så ser du falsen. Han har ju tillverkat den här falsen här som kommer, som blir åter hela vägen ner. Om man ser skillnaden här, här är bara designen. Här jag punkter dit bara för att se designen. Det här är jag, det där är Jimmy. Ja, fy fan. En designer i slutändan som är. Jävligt fränt. Alltså vi har köpt skärmbreddarna från USA. De har vi köpt. Så de är klarrullade. De var så pass billiga så att det finns inte ens lönt att vi i Jimmy ska ställa sig och göra dem där. Utan de köper vi. Så att vi har 4 stycken ungefär likadana. Nu är vi tillverkar en mall så att vi får dit dem på rätt ställe allihopa. Men... Ja, det är jävligt gött så här med. Och ändå flyter den, stämmer det här överens uppna. Precis. Så de här har ju Max heta och vi skannade av utrymmen först. Och så har vi provat dem med olika mönster. För det här är ju också ett ont. Det ska ju se så rått och fränt ut. Typ det där. Nu skulle man kunna ta med sig det här mönstret in. Men det är väldigt modernt mönster där. Så att jag tror vi lägger det mönstret åt sidan. Och håller oss till hedliga hyllplaner. Så det blir ett insug här och sen blir det ett där. Och sen blir det ett bak. Nu sitter Max och ritar in en bakre här också. Så den ska också in här. Och Dennis håller på fortfarande på andra sidan. Han bara finjusterar lite springor. Och... Kan du berätta vad du gör då? Svetsar. Bra. Lagt på någon plåt. Ja. Nej, men vi hade ett problem här att designen stod stopp här. Det var ju... Först gick jag in här. Precis. Tröskeln. Så nu vill vi ha ut den här konturdesignen ut på skärmen som går ut så här, som följs med. Så vi får med oss de här då. Ner till sparklådan. Så det är lite småpul bara. Nej, men problemet jag har är att få skärmbreddarna på exakt samma ställe. Så har jag tagit hjälp av en plåtfälg och sen en 5 mm plåt. Som jag svetsar fast 5 mm plåten på fälgen. Och sen har jag tagit då, så jag vet att centrum är här kontra den här plåten. Så jag har plåten som är jigg. Så jag ställer i skärmbreddarna i plåten. Och sen bara svetsar en hylla till skärmbreddarna. Och sen bara mäter jag av. Den här ligger på jiggen. Där bilen fastsvetsad. Och sen bara mäter jag av vart. Och sen lika att den är väldigt noll. Så att styrningen är också noll. Så att jag bara mäter ifrån plåten hela tiden. Så den här jiggen går ju rätt så fort nu och svetsar de andra skärmbreddarna. Då vet jag exakt vilken höjd jag sätter dem på ifrån jiggen. Jag vet exakt hur runt hjulet är kontra navet på bilen. Så att skärmbreddan inte kommer någon millimeter centimeter höger till vänster. Så att det tog lite tid att göra jiggen, men den tar jag i kapp. De andra 3 skärmbreddarna som ska monteras. Har du fått med alla modulerna? Nej, händer ingenting. Men vi måste brygga den här kopplingspedalen. Jag kanske runt motorn. Ja, just det. Och sen när vi drar den här, att det finns en knopa. Ja. Men va? Det här är ju den. Men den blir ju... Oj. Hur kan den tända? Det ligger en soppa i. Ja. Skitbra, Emil. Ja. Fan, vad duktig det är. Kul. Men nu då har vi fan 717 hästar i den här snart. Ja. Skulle ha varit 717 timmar till bara, sen så jäkla kör. Ja.